Programmet presenteras av LG. Life is good. Nu är vi i Sundsvall och ikväll så gäller det. Ja! Ja. Vi har repat massor och sett till att ta hand om oss, våra röster och varandra och bara tagga. Och det här är våran ångmaskin som man häller vatten i och sen sitter man sån. För att fukt. Ja, faktiskt. Det är vatten och ingefära i. Men den är jättebra. Det som hände förra veckan, det var egentligen så här fantastiskt. För att vad vi har gjort, den resan vi har gjort, den är så jäkla stark för oss fram till Melodifestivalen. För att det som är, alltså, som jag är extremt stolt över, det är att vi har gjort allt. Alltså varenda så här liten millisekund av det här numret har vi skapat. Och typ bara, nu vill vi att det ska vara så här. Nu vill vi stå på en hiss. Nu vill vi se ut precis så här. Hela Mello-cirkusen, som vi brukar säga, det är som en klassresa nästan. Det är liksom, det blir så här tråkigt att man ska duellera mot folk och sådär. Det är så extremt bra bidrag också. Så tycker jag visst. Alltså allt från Pernilla Andersson, The Moniker och alla, alltså, genrer som är med. Och det är verkligen så här toppat lag nu. Många säger att det verkligen är bättre bidrag i Andra chansen än vad det är i Globen. Jag vet inte om jag håller med, men det är väldigt mycket bra. Verkligen. Bra i det, det är för liten tävling. Ja, just det. Jag fattar inte. Fler vinnare. Ja, precis. Kan inte alla gå till Globen? Även om det är en tävling, det är klart att man liksom får adrenalinet och liksom känner så här, ja, men nu ska vi göra vårt bästa. Och ibland så kanske man tänker, nu ska vi krossa dem liksom. Men det är ju bara i eget pep talk. Det är inte riktigt så att man går omkring och bara, ja, i matsalen och tittar på Jenny Silver och bara, jag ska nog fift hennes mat här eller någonting. alltså det är liksom Vi har ju också nått i fördelen att vara så här unga och hungriga som vi är, att vi vill det här. Så att det, alltså, jag ska inte, det gör ont. Så mycket vill jag att vi ska komma till Globen. I kväll när vi innan, alltså när vi hissen hissas upp och vi ska, för vi börjar ju på den, då brukar vi liksom bara så här, vi är stolta över det här, nu kör vi 3 minuter, inget annat, alltså bara stå garva, där och bara ha garva. Kul, och så brukar vi ge varandra varsin lyckospark och jag så här och pussar runt på varandra. Pussa lite och påminna om att ha kul helt enkelt bara. Och sen hör man melodi nummer 2. Programmet presenteras av LG. Life is good.